På ett sjukhus undersöks blodgruppen hos ett stort antal slumpvis valda personer. Och då har vi här då resultatet av den undersökningen. Vi utgår ifrån detta resultat. Vad är då sannolikheten? Vad är sannolikheten för att en slumpvis vald person har blodgruppen AB? Så jag skriver här då P AB Sannolikheten för AB och jag skriver Stort A och litet B. Sådär. Lika med. Och då tittar vi. Vad är mitt gynnsamma utfall då? Jo, det är ju just att välja blodgruppen AB. Och, och det finns hos 31 av de där patienterna. 131. 131 av de här patienterna. Och totala antalet patienter som undersöktes var 2032. Så skriver jag 2032 där. Och det där blir ungefär då. 1, 3, Dividerat med 2032. Och sannolikheten blir då 6,4 Så sannolikheten blir 6,4